Gabriel. Hej, det är jag. Ursäkta att jag ringer så sent. Nej, det är okej. Har det hänt något? Nej, eller... Jo, eller... Det här kommer inte låta helt grovt, men... Har du varit hemma hos mig? Va? Om jag varit hos dig? När då? Mm. Nu i natt. När jag sov. Nej, gumman, det har jag inte. Hur mår du egentligen? Har du tagit din medicin? Ja, jag har tagit min medicin. Jag mår bra. Jag vet inte vad som får i mig. Ursäkta. Förlåt att jag ringde. Jag glömde att det var något. Vi hörs. Sov gott. Hej! Älskade Karl. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag ångrar mig så. Jag önskar att jag kunde göra allting ogjort och ta tillbaka alla hårda ord. Jag älskar ju dig. Och jag behöver dig. Jag väntar ju vårt barn. Nu kan du stanna kvar här hos oss. Jag kommer alltid minnas dig. Och du kommer att leva kvar genom vårt barn. Vi är fri.
Vad ritar du för något, gubben? En bild på min pappa. Hur kan du veta hur din pappa ser ut? Blå damen har berättat det för mig. Den blå damen? Vem är det? Dörren som kommer och hämta mig. Kom och hämtade dig. Drömde du, gubben? Var ser du döden, Alex? Precis bakom dig, mamma. Alex, kom. Vem är du? Jag är mamma. Är du? Ja. Men vi har träffats. Jag drog in en buss. Jag längtar efter dig så mycket, så vi snart är så att vi får vara tillsammans igen. Ska jag dö? Ja. När då? När då vi kommer. Då kommer vi vara tillsammans igen. Jag längtar efter dig också, men mamma kommer bli väldigt ledsen. Ja, det kommer att bli. Men hon kommer till oss också. Och då kommer vi vara tillsammans allting. Vad var det jag såg? Det måste ha varit en dröm. Eller var det på riktigt? Min son är aldrig rädd. Inget kan skrämma hans inre. Jag tror inte att han är synsk. Han har bara ett annat sätt att tänka. God morgon, gubben. God morgon, mamma. Har du sovit gott? Så där. Jag drömde om den blå damen eller något. Alex, det finns ingen blå dam. Skynda dig upp nu så vi kommer iväg till skolan. Men. Inga män! Så. Gå och borsta tänderna och ta på dig kläderna så vi kommer iväg. Mamma, jag drömde att döden skulle hämta mig i skolan idag. Sluta nu, Alex. Men det är faktiskt sant. Hur ser döden ut då? Den är blå. Skynda dig nu så du inte kommer för sent.